kör bara en outfit. Jag brukar göra outfit. Ni får göra som ni vill. Om ni vill bara göra outfit. Eller om ni vill göra bara här, outfit. Det gör ni lite som ni känner. Och fånga! Nu gör vi steg till fas. Hoppa! Den är kronligen här. Precis. Vi får träna andra. Så när vi kommer tillbaka, vi har snurrat. Och vi fångar. Sen är det outfit. Hjärtat. Kasta igen. Bara fötterna. Steg. Fart. Steg. Fart. Du med, Elinor. Prova. Vad ser bollen nu då, Per? Härligt. Nej, men ni är superbra. Yeah.
Då får ni börja med att göra det jag sjunger om. Nej, inte den. Det var lite lurig, men den tänker jag inte ta. Vad bra, Andreas. Nu kan du, Kalle. Vad bra. Du vill måla första bladet. Jättebra. Jag vet inte.
Det är så.